2003, ja, det var ett fantastiskt idrottsår. Många frågar mig, hur kommer det sig att du vet allt, Albert? Och det, ja, det är det enda som jag inte kan svara på. Men vad jag vet är att det kommer bli åtskilliga guld i OS i Aten. Däremot är det mer osäkert om vi svenskar kommer att ta något. Men framförallt så är jag övertygad om att 2004 kommer att ge mig mera rätt än någonsin. Vissa tror att den kommer gå bra i fotbolls-EM. Därför vet jag att det kommer gå dåligt. Våra enda chanser, ja, det ligger i att låta spelare som Dahlin, Brolin och Kenneth Andersson att ställa upp igen. Då tror jag att det finns möjlighet till en riktigt rolig EM-sommar. Kanske inte sportsligt, men framförallt partymässigt. För visst har Carina Klüft gett mig många fantastiska stunder framför TV:n. Men inte har hon gett mig champagne som Brolin som har en egen krog. Guld. Ja, det är visserligen guld och Brolin tog aldrig någon guldmedalj. Men vi minns honom alltid med värme för att han aldrig missar någon gala eller efterfest. Tänk på det, Annika Sörenstam. Vad var du på karaoke? Jag har upplevt många besvikelser som sportjournalist och jag har lärt mig att det alltid är bättre att måla fan på väggen. Då kan det bara sluta i succé. Låt oss därför se fram emot 2004 med förväntningar på gränsen till uppgivenhet och apati. Låt oss kasta yxan i sjön ordentligt redan nu, för då tror jag att nästa idrottsgala kan bli en riktigt lyckad fest. Fan vad bra jag är.